Dödssiffran efter det kraftiga jordskredet i Colombia fortsätter att stiga. 254 personer har hittills hittats döda och runt 220 saknas fortfarande, enligt Reuters. Under natten till lördagen föll stora mängder regn över provinsen Puto Mayo, belägen i djungeln i sydvästra Colombia. Det kraftiga regnet fick flera floder att svämma över vilket ledde till en lavin av lera som under natten rasade ner över flera hus och byggnader där många låg och sov. Uppgifterna om hur många som dött i jordskredet varierar men enligt AP är dödssiffran nu uppe i 254 personer. Herman Granados, som är narkosläkare på ett sjukhus i området säger att han är säker på att det ligger många människor kvar under leran. Enligt provinsens guvernör saknas fortfarande hundratals familjer och hela bostadsområden har försvunnit under leran. Colombias president Juan Manuel Santos ska nu resa till provinshuvudstaden Mocoa. Hans närvaro ska garantera uppmärksamheten för offren i den här tragedin som har försatt alla colombianer i sorg, säger han.